Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Duck Detective The Secret Salami. Vi ska återuppta detta detektivarbete. Undrar om det ringer så att jag kan svara. Just det, vad hade vi här? Här skulle jag hitta ett lösenord. Min... The PC is on, but the person who works at this, they only have a single person answering. That's okay. Surprising. Ja, ska jag göra någonting där eller? Jag fattar inte. Ska vi snacka om det igen kanske, eller? Ja, vi kan snacka om can det. Can you tell me more about Freddy Fredersson? Let me put you on hold while I find the route for you. Freddy? Hon hatar Freddy. He gets paid more than me. Can you imagine that? What an incompetent waste of office space. Oh my god, oh, Chef Freddy. Hello, this is Laura again. I checked the bus routes and found that. Okej. Okay. Vi går och snackar med Freddy. Vad har han att säga om Laura då? Har han någonting att säga om Laura? Oh, hello. How are you, Mr. Okej, okay, det är sådär. Nu. Ah, vänta, här. Oh, här är en massa vi kan kolla. What can you tell me about Margaret Whitlock? She gets really angry with me when I don't return mugs to the kitchen. Okej, okay. Men du har ju Lauras mugg. Nej. Du har Lauras mugg. Ja. Why don't you just return them? I do! Just not every day. Okej, okay. Så de flesta är irriterade på honom, eller? Do you get along with Boris Petrovich? He's a chill guy. Okay. Han är chill i alla fall. I take the bus sometimes to go to bouldering conventions and then we get to chat. Okay. Den här is this your bag? Duffelbagen då? Huh? No, mine's over there. The one with all the salami? Yeah. Why do you need so much salami? Ja, det är en bra fråga. Varför käkar du så mycket salami? It's not mine. Nej, det är inte din salami. It was just there. A really nice surprise. Vänta, vadå? Den var bara där. Vänta. The culprit. Framed. Vänta nu. Freddy is being framed by the salami bandit because Freddy picked up the wrong bag. Yes! Det var så enkelt! It was as I thought. Det var så enkelt! För den väskan som var i bussen, det var ju Freddys... Så Freddy tog salamibanditens väska. Freddy Fredersson was actually being framed. All right. This office wasn't as boring as it looked. All right. Vad spännande. Oh, det är någonting nytt. Freddy took the bus back and he went to pick up his luggage. He must have picked up the wrong bag. Yes. Det var ju exakt this det jag sa. Because there was another bag that's identical to his. The bag that he picked up belonged to the salami bandit. Salami bandit. This made him a target. And to get rid of Freddy, the salami bandit decided to frame him. Oh wow. Everyone, it's time for you know what? Okay. Är det surprise party nu kanske? Yes, let's go. Okay, get into position. I just texted her, so she should be here in a... Huh? What's this? Okay, hon är helt förstörd. Surprise! Surprise! Oh, Jesus. No way. This is all for me? Ah, ska hon bli glad nu kanske? Huh? A letter. Okay.
Vänta, va? Salami? What a terrible present. Vadå, blev hon ledsen för salami? No, you silly idiot! The real present got stolen and switched for salami! It's the salami bandit! Salami banditen. Men alltså, det är ju typ salami överallt. I saw an awful lot of high-grade salami in Fredrickson's bag. And now there's no question who the perpetrator is. Jag vill bara sätta dit Freddy. I've been telling you all along, we can't trust Fredrickson. By the end of the day, he'll be fired. Oj, hon är väldigt fast besluten om att han ska bli sparkad. Seems like a bit of an overreaction to a present being stolen. Or is there more to it? Okej. The presents. Vänta. Sophie received the following presents from her colleagues. Plushy book necklace. Bag letter nothing. Bag letter nothing. Okej. Plushy book necklace. Message. Business. Okej. Okay. Vi fortsätter. Vad har vi här då? Vi går och snackar. Först ska vi snacka med dig. It'll be okay. You have the duck detective here to figure everything out. What can you possibly do? Leave me alone. Okej. Jag har inte pratat med dig om lite såna här. What can you tell me about Laura X? De här personerna. Do you really have to interrogate me right now? Ja. Well, Laura needs to chill out. Ja, hon måste verkligen chill out. I do love her, but if she keeps living like this, she'll have a heart attack by 23. What kind of a person is Boris Petrovich? Vad är han för typ av person? That's the last thing I want to think about right now. Ja, men nu får du svara på min fråga. I honestly don't know what I saw in him. Ah. Var det de två som var tillsammans? I guess he's kind of good looking. I see. How are you getting on with Margaret Whitlock? Oh, she's sweet and all, but she can't keep her mouth shut. Okay. She goes around the office telling everyone about my private life. Hålla på att spill the beans om hans privata liv. So, do you have an idea who would have hired me? I have other things on my mind right now. Ja. Okej, back. Låt det vara en stund. Var det någonting i den här som jag behövde kolla på? Nej, salami bandit. Ja. Vi tar och snackar med dig då. That's not nice at all. Who messes with someone's birthday? Nice, är det inte klart. Duffelbagen. Do you know whose bag this is? Isn't that Freddy's? Okej. Okay. Snacka med dig då. Prata med dig där. Nu kommer det att svara till telefonen. I mean, now she's crying, but I think I saw a sparkle in her eyes when she opened mine. Okay. I should really get back to work. Okay, men vad var det du gav för present då? Do you think? Ja. Okay. I should really get back. Sparkle in the eyes. Vi har en bok. Vänta, Alien. Aha. Vänta. Sexy aliens want my number. Surfer. Okej. Okay. Questionable title. Ja, okej. Okay. Captain Brightbeat. Okej, vet inte om jag ska läsa det där. Finns det någonting jämt här? Uh,
Men alltså, vad är det? Där. Author's name. Okej, okay, där. 252. Långbok. Okej. Okay. Ja. Oviktigt. Oh. Oh god. What did I just read? Vänta, jag måste kolla här. The presents. Gave a book. Det måste ju vara... nej, vänta nu. Margaret måste ha givit boken. Gave a necklace. Där hade vi ett... Vänta. Där hade vi ett necklace. It's a heart-shaped necklace. Hjärta. Looks tacky. Ett hjärta. Åh, oh, vänta. Vänta, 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 vänta. Cut. Someone gifted Sophie a plushie. It says limited edition. Limited edition. Oh, oh, oh. Someone, ja, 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 ja. Nu är jag med på spåret här. Vänta. Det är Laura. Laura gav en plushie. Boris gav ett necklace. Bag, book, letter, necklace, nothing. Letter. Buongiorno, everyone. Weird message. Quite unbelievable. I entered the office really easily. Lol. Sayonara. Edgelords. What? Salami. Salami baditen. Okay. I wonder what the purpose of that letter is. Adding this to the case files. Get. Men alltså okej, okay. Vad är det jag ska göra nu då? The message. Vänta. Vänta, the message. Det var ju... Vänta. Sophie received a silly message contained a silly... Nej. A nice... Nej. Jag kanske inte har alla saker. Contain a silly message. Det här låter letter. Nej. A silly letter contained a silly message. Nej. Silly. Nice letter that contained a silly message. Nej, det är inte sant. Det är fel. Det är inte rätt. Okej, okay, presenterna. Inget blev stulet. Det är inte Boris som har givit den. Eller? Det vart jag jätteosäker. Vart jag råsäker. Jag kanske måste gå och snacka med de andra. Man kan inte titta på den där. It's a heart-shaped neck. Looks tough. Jag trodde att det var Boris som hade gett. Jag trodde att det var... Vad säger vi här då? Ah, där. Can you tell me something about this letter? Sophie won't even talk to me about it. I don't know what to do. Okej. Okay. Jag snackar med dig då. Jag snackar med Sophie. Nej, det vill du inte. Jag snackar med dig. Jag kanske är helt fel. Jag kan ha... Där är en sån där. Och välta över alla de där. Det är typ det enda man kan välta över. Jag glömde bort en sak. Jag måste göra någonting väldigt viktigt. Kacka. Sådär. Perfekt. Snacka med dig. Vad säger du om duffelbaggen då? Do you know anything about this bag? Why are you going around pushing bags into people's faces?
Ugh, what's that awful smell? Vad luktar den då? It's dirty gym clothes. Just det, så var det. What do you think about this letter? People don't know how to write letters by hand anymore. What's with the weird line breaks? Weird line breaks. Okej. Okay. Är det du som gjort något dumt? Nej, vi ska inte snacka med dig mer där. Vi går och snackar med Boris. Boris! Jag vill, men jag trodde det var han som hade gett det här... Vänta, vad var det mer här? Han har flyttat på sig. Ha. Do you know anything about this bag? Oh, it's really strange. Okay. Things in it disappeared. And others appeared. Okay. Very suspicious. Suspicious? Suspicious, added to the clues, okay? What are you even talking about? Is this your bag? No. Okay. Everyone here is being really unhelpful. Okej. Här var någonting nytt. Det här har jag inte kollat på. Vad har vi här? Custom procedure for passenger entering from the west border. Customs. Inte customs. Import. Allowed goods. Personal items. Personliga saker som är mindre värda än 500 smark. Prohibited goods. Det som inte... Vapen får man inte ta med. Det är scary. 10 tromboner. Hon sa ju det. Man får inte ta med 10 tromboner. Kött. Potatoes. Book in the interest of Eastern States. Okej. Okay. Plants. Luggage will be checked. Brussels. For more information, visit Brussels. Okej. Okay. What do they have against potatoes? Right. Nu då. Ingenting mer där. Jag behöver inte titta mer på dig. Maybe it was too romantic. Did Sophie ask about me? Romantic? No. She didn't. Ah. Maybe I should have gotten her something more expensive. Ah, men det var det Boris som gav henne det där. Men varför vad är det jag har fel då? Life's just not going so well right now. Vad är det som jag har fel? Tell me about it. I lost all my hockey bets too. Vad är det jag har satt här? Boris, han gav ju henne ett necklace. Det måste ju vara helt... Han skulle ha givit henne ett mer värdefullt. Det skulle ha varit mer pengar. So... What happens to the cake now? Cake. Vänta, det får en massa fler... Anta. The message. 14:14. Sophie received a scary letter that contained a silly message. A silly letter. Scary message. Yes. Sophie was receiving threats. I needed to find out why. Så jag behöver hitta. Jag måste gå och snacka. Alltså, ja. Jag måste snacka med alla för att få fler ord. Men present. Okej. Okay. Men att Laura borde ju ha givit den här plushin. Margaret. Alltså det var ju en sån här konstig alien. Det var ju... Är det någon annan som... Är någon annan som har givit den där boken kanske, eller? För Boris, han har ju gett det här smycket. Det är 100%. Nej, 99,9. Säger du då? Do you know anything about this letter? Well, it's obviously a cheap prank by Fredersen. Only he would find this funny. Okej. Okay. Very strange.
Men alltså, det present, här har ju allting. Boris, han måste ha givit halsbandet. Laura måste ha givit plushin. Det var en katt. Det var en katt. Så var det en katt. Det känns helt givet. Fast andra sidan, boken som jag trodde kom från Margaret var ju inte given heller. Snacka med dig. Vad ska jag göra? Okej, okay, kan inte prata mer med någon där. That's not nice at all. Who messes with someone's birthday? Okej. Okay. Jag har ju tagit allting. Det finns inte något mer här att investigera. Tårtan kan jag inte ta. Här har jag tagit allting. Jag är lite lur på att jag har inte missat någonting. Här har jag allting. Book gift. This might be the worst fiction I ever read. Det känns lite oklart. Jag borde kunna lösa den. Boris. Nej, inte Boris. Freddy kanske. Gavebook. Manfred. Rufus. Oh god, var det det? Var det Rufus som gav boken? What? So, nothing got stolen after all. It seemed that the salami present was intentional. Okej. Okay. Det där var inte jag beredd på. Vad är det vi har kvar nu då? Vi har lite business kvar. Det är mycket som avslutat här. Men 14 av 16. Vem är det som jag inte har pratat med? Det är ju... Aha. Kan det vara här? Vi kollar den här igen. Nej, där har vi fixat. Och den där då. Den är också fixad. Men, nu kanske jag kan ta mig... Ah, kolla en till skorg. Rage Uncage! What? Vad är det grej? It says it's locked. Ah, server room är locked. Okej, okay, men här kan jag inte... Kan jag inte göra någonting här? Okej, jag kan inte gå ut. Jag tänkte att jag skulle kunna hitta någonting där ute. Jag går in hit igen. Då var det ingenting mer där att hitta. Det är två ledtrådar till som jag behöver hitta. Vad är det? Vänta. Nu kanske man kan titta någonting här. This folder says manual for CS agents. CS call service agents. How and when to create vouchers correctly. I'm falling asleep just reading the title. Okej. Okay. Ah, jag håller med. Aha! Här! Sophie? Oh my god. Lol. Pen name. Mystery author. Chat. Friends. Complaints. Can the OO please clean their sink? I can smell it. You definitely don't want to be Laura's enemy. Okej. Okay. 14 av 16 fortfarande. Vänta. Va?
Purple, red, shiny, armored, hair, skinned, eyed. Alien, Captain, Lady, B, Alien. Me, in sexy aliens. Vänta, är inte det den här boken då? Captain Brightbeak, stare deep in the alien's eyes. There are 12 of them. Red. The aliens were blue. Vänta. The lead alien stepped forward, Captain Brightbeak. Lead alien. Vänta. Purple eyes. Kan det vara? Purple eyed alien. Let's go! I cracked it. Let's go! Let's see what secret she has on her computer. Oj. Hitta någonting spännande här nu då. Cutie. Hjärta. Lovers. Delete everything. What? Illegal activity. Accomplice. Vacation. Plan trip. Okay. Who is this person she's messaging? Okay, nu då. Har jag fått något mer? 15 av 16. Vänta. Books. Buses. Cakes. Necklaces. Plushies. Salamis. Are being... Fattas en. Illegally framed, imported, stolen, picked, wrestle, hollandaise. Okej, okay, det här är ju alla de här platserna. Det fattas ett ord. Men vänta nu, vänta. Illegally. Are being illegally framed, stolen, imported. Någonting are being illegally imported. Alltså illegalt importerad från något av de här ställena. Böcker, kakor, halsband, salamis. Ja, klart det är salamis. Det måste vara salamis. Salsiccia. Är det illegala salamir från salsiccia? Nej! Du måste skoja med mig. That explains all the high grade salami. What? Det är det. Oh my god, så sjukt dumt. I just needed to find out who was behind this. Oh my god, så sjukt dumt. The mystery of the salami bandit was slowly getting unraveled. Oh, helt amazing. Western goods are prohibited from entering and being sold in the East. Okay. This is why the salami bandit decided to make a business out of buying high-grade salami in the West, smuggling it to the East. Okay. And selling it at a high profit. Driver du med mig? Also, for some reason, Sophie received a letter from the salami bandit that had a hidden, threatening message. Vänta. What? This was serious. I had to question all of the employees. Åh, det är inte över än. Nice. All right, men det här betyder att vi ska ju helt enkelt fortsätta i Thanks nästa del. Thanks for coming, everyone. Nej, jag kan inte avsluta här. Well, everyone except for Sophie. Where is she? Slacking off, playing on her computer phone like usual. She's having problems with her family. Oj.
She was at her desk and said she needed a moment. Hon stuckit Vesalagen. I will start then regardless. I have made my deductions and drawn some serious conclusions. Oh, finally! Is Freddy getting fired then? Who is the murderer? Ingen som blir mördad. No one died. I'm getting framed, I'm telling you. What a load of baloney. Okay. He is right, actually. He is getting framed. What? Why would anyone bother? Ah, that is the question, isn't it? Why would anyone bother? Get to the point. It's through my observations that I uncovered. Är det här slutet kanske? A conspiracy. En konspiration. This is ridiculous. Why are we still listening to a random doctor that waddled into this office? I'm leaving. I'm a certified private investigator and... It's okay. Just tell us what you know. Salami is being smuggled from Salsiccia using your very own buses. Huh? What's going on? Okay, this is going too far. I really have more important things to do. Okej, ska alla bara gitta nu eller? No, that is really scandalous. En skandal. Does that mean we're losing our jobs? Salami importeras, smugglas in menar. Okej, alla sticker. Listen everybody. Ja, det är bara tre kvar. It's really important that no one leaves the premises. I need to get back to work. Okej. Oh. Ja, alla drar. Då drar jag också. Men krokodilen, han vill ha kvar. Freddy. I'm still here, Mr. Duck Detective. Han vill bara att jag ska signa en till bok. Okej, det är inte värdigt. All right, very exciting. Vi fortsätter i nästa del. Det känns som att nu börjar vi närma oss någon form av slut kanske. Vem är salami-banditen? Vi får helt enkelt reda på det. Missa inte det. Stort tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna stort upp, skriv en kommentar och se till så att du prenumererar på kanalen om du inte redan gör det, givetvis. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, jag som pappan.